Adam Micke redo också. Ja. Kör fast. Då står vi här utanför Sveriges bästa burgare 2022. Yes. Burger Store Sampes tävling. Vi ska köka till 12 burgare. Ja, en liten lätt lunch helt enkelt. Och säg hej till Sonic, vår nya medlem i Burger Dudes. Det är ju en tävling arrangerad av Burger Store Sampe. Mm. Vi blev inbjudna för att sitta i juryn. Vi tackar inte nej till juryarbete. Så att vi är här. Mm. För vi kan burgare. Mm. Och vi är jävligt pepp. Så let's go! Alldeles strax så kommer faktiskt den första burgaren in. Det är då 12 deltagare som kommer lämna in 5 burgare vart i den här. De kommer smaka, säga lite vad de tycker och tänker. Men de kommer inte ge någon poäng nu i början. Utan alla poäng och allt, det går upp lite av i slutet helt enkelt. Men det är väl något sånt. Så det måste man säga, jättekul att så många personer har kommit hit idag. Det är verkligen mer än att vänta mig. Så det är grymt. Och allting filmas till Youtube och så vidare. Så det går att se på hjärtan. Det är allting dit. Och ja, det var det helt enkelt. Välkommen hit allesammans. Och här med vinnaren, Sveriges bästa börjar 2022, Benjamin från Gotland, hur känns det? Ja, alltså det är ju helt fantastiskt. Det är ganska svårt att ta in, för det, vi var ju med i förra året på SM-tävlingen i Göteborg och vi kom på tredje plats. Och man tog med sig mycket därifrån. Det var mycket bra feedback vi fick från bland annat Celine, att vi hade lite för mycket ingredienser i början. Så det är mycket fin lir, många timmars hårt slit i min företag som jag också öppnade efter början SM. Men det är verkligen fantastiskt kul att få den, liksom, den här responsen. Det är, jag tror inte ni förstår hur ett stort kvitto det här är, liksom, för mig. Det är så otroligt skönt verkligen. Och det är tack, liksom, till alla som stöttar och sådär. Så det är sjukt kul verkligen. Just det. Men känner du att foodtrucken har hjälpt dig nå dit du är nu också när den här början, tänker jag? Jo, men det skulle jag ändå påstå faktiskt. Ja. Jag komponerade ihop en egen meny där med 4 olika hamburgare. Och jag har absolut haft inspiration där. När man har ju lärt sig mycket om hur med tider, stekytor, alltså kryddning, olika typer av såser och majs. Vi har ju langat ut strax under 14 000 hamburgare därifrån. Oh, jäklar. Den här sommaren. Ja. Så att, då klarar du stressen att göra 5 burgare. Ja, precis. 5 burgare. Det borde jag liksom fixa. Ah, så 5 stycken då. Ja, vissa andra tyckte det kanske att det var lite jobbigt. Men det har en stor fördel i också, så det var jätteskönt. Och innan vi släpper dig för att du ska fira, jag vill bara att du, kan du bara berätta vad du var på början du serverade här som vann Sveriges bästa burgare 2022? Ja, alltså jag har ju länge tänkt på den här hamburgaren för att smakerna måste ju liksom lira tillsammans. Mm. Så jag valde ett tema, vad passar man på en burgare, och det är ju lök tycker jag. Så jag tänkte på lite olika sätt hur jag kunde få in lite olika texturer i den här hamburgaren för att det skulle ändå... Inte någonting skulle ta över, fast den liksom, de lirade jäkligt bra tillsammans. Från botten så blev det en friterad kalottenlök. Och sen på bottenbrödet så hade vi en umami-majonnäs med vitlök. Sen hade vi en dubbelpuck med 2 månaders hängmörad ryggbiff och entrecote. Jag kan bara säga, köttet var amazeballs. Alltså, ja. Så fettigt och så mycket smak. Ja.
Sen hade du också någon bacon, va? Vad sa ja, du? Ja, det är en Iberico Secreto bacon då. Så det är... Det kan ju inte vara äckligt liksom. Det är inga vanliga grejer. Det är inte så här, du har inte bara gått in på ICA och så här, sista minuten handlat. Det är lite tankar bakom. Det är mycket fin lirare. Ja. Och så hade vi då en persilja och chili picklad silverlök. Ja. Så tre typer av lök där. Ni hör ju. Ja. Men stort grattis, välförtjänt. Riktigt bra börjare. Tack så jättemycket. Det syns bäst om en vecka. Ja, men det gör vi så. Om en vecka då är det SM igen. Så. Ja. Skitkul verkligen. Ja. Grattis. Tack så mycket. Tack. Arvid, plats nummer två. Ja. Sveriges bästa börjar 2022 i tjänste. Känns amazing, så att säga. Ja. Hur gammal är du? 12 år gammal. 12 år kommer på plats två. Det är helt fantastiskt. Var kommer börjarintresset ifrån? Alla kreatörer på Instagram, TikTok, YouTube. Ja. Ni också alltså. Ja. Kollat om alla era videos minst 10 gånger om. Men och du börjar hemma? Eller ja, vad? Jag fick stekbord och smash när jag fyllde år. Ja. Okay. Och sen så började det. När du fyllde 12, 11 ja, eller? Ja, 12. Jäklar, så hur länge har du smashat burgare då? Sen i mars. Det här är framtiden. Funky chicken, ni får fan akta er alltså. Ja, passa er nu. Ja. Men vad, kan du bara berätta vad det var på din burgare? Jag hade potato brorsban och sen hade jag en hemmagjord jalapeno mayo, isad silverlök, lite pommes pinnes och sen ett fantastiskt kött, hängmörad högre bringa och nacke. Helt galet. Oh. Men du, jättestort grattis. Tack så jättemycket. Till andra platsen. Och om man vill följa på Instagram, vad heter du? Arvids_burgers heter jag. Ja, det är bara att följa direkt. Så. Ja, gör det. Grattis. Tack. Så Linus, det var ju Sveriges bästa burgare 2022, slut för i år. Ja, 12 burgare senare. Ja. Vi är superimponerade. Hade liksom. Ju kunnat äta i 12 till, men det är ju vi som är vi. Så att, Du får prata lite för dig själv där. Nej, men några till, men... Superkul, vilket roligt event. Att det inte bara är restauranger, det är hemmakockar och sådär. Det har vi ju saknat lite. Så. Ja, men så är det ju bra att de fick kvala fram till det här. Så att man vet att kvaliteten är hög. Det var en höjd liksom. Ja. Så superkul, bra arrangerat av Burger Store och Sampe. Och tack Beddö. Till Beddö för att vi fick vara här. Ja. Och vi ses helt enkelt på Sveriges bästa burgare 2023, antar jag, i juryn. För vi får väl hoppas, hint hint. Och så ses vi i nästa video. Och tack till Sonic för att han varit så himla snäll under dessa timmar. Vi ses i nästa video.